Daniel Wellington började i en källare i Uppsala 2011. Och på väldigt kort tid så vart vi ett miljardbolag, vilket satte ganska sköna utmaningar på tekniken som var väldigt traditionell och fysisk. Då tog vi ett beslut om att vi skulle gå ut i molnet för att kunna skala och springa lika snabbt som bolaget gör. Och sista pusselbiten jag hade kvar då var nätverket, och samtidigt så fick jag på mitt bord att vi skulle börja växa på flera kontinenter. Både med kontor och butiker där vi inte har teknisk personal på plats. Vilket skapade ganska stora utmaningar på managering och installationer. Jag började kika runt lite efter olika lösningar, så snubblade jag över Merakis webbinar. Så fick jag en gratis accesspunkt efteråt där jag kunde själv labba och titta att den uppfyllde allt vi behövde plus lite till. Idag har vi över 300 Meraki-enheter över hela världen, så vi får väldigt bra överblick på med vår dashboard. Och vi har ungefär 2000 dagliga användare och 85% av dem kör wifi. Och med dashboarden så får vi ganska snabb överblick på hur vårt nät mår och möjliggör även avancerad felsökning på distans. Med analytics-funktionen i dashboarden så kan vi titta på hur många besökare vi har både i och utanför butikerna för att även använda den möjligheten för att kunna titta på om vi ska öppna nya butiker på nya platser genom att ställa ut utrustning utan att vi har startat butiken. Med API:erna så kan vi ta hem datat och äga datat och köra det mot flera olika system. Så som försäljning, så vi kan få ut conversion rate på offline. Enkelheten utesluter heller inte att vi kan göra avancerad felsökning på distans. Om inte vi kan lösa problemen då så kan vi på ett enkelt sätt få Meraki-supportens hjälp. Och det som är väldigt schysst är ju att de har tillgång till plattformen för att kunna stötta oss på väldigt kort tid. Istället för att man behöver skicka fram och tillbaka olika konfigurationsfiler och schemalagt utan att mina tekniker behöver lägga tid på sånt. Så att vi istället kan lägga den tiden på att stötta affären i vår tillväxt. Och vi trycker ungefär 5 terabyte data dagligen, vilket ställer höga krav på vårt nätverk. Det som är grymt med B2B är att de kan Meraki, de är flexibla och snabbfotade och har hjälpt oss med logistik över hela världen, där utmaningarna speciellt har varit i Kina och Indien. Allt det här har möjliggjort att vi kan växa och skala på ett helt annat sätt globalt. Tekniken är inte längre denna Wellingtons bromskloss. Nu är vi i framkant.